Hej och välkomna till dagens livesamtal i serien Redo att räknas. Den här serien där vi lyfter människor, saker som händer och kunskap som finns ute i våra landsbygder runt om i hela landet. Idag ska vi prata om energin och energins roll i beredskapen. Och jag heter Jenny, jobbar på Landsbygdsnätverkets kansli och idag har jag med mig 3 gäster som ska hjälpa oss att höja vår kompetens inom detta området. Jag säger välkommen till Gordon Hahn. Du jobbar på Kompanjen. Välkommen hit. Och välkommen Henrik Andersson. Du är verksamhetsledare på Västervik Biogas. Och Jonas Jadby som jobbar på RISE. Välkomna allesammans. Tackar. Jonas, vill du börja med att säga någonting? Vad gör du på RISE? Och vad gör ni på RISE för detta? Ja, men precis. RISE är ju Europas 5:e största forskningsinstitut. Vi finns ju över hela landet och består av en massa olika branschinstitut från början. Så vårt hette Jordbrukstekniska institutet och skapades för nästan 100 år sedan på samma plats på Ultuna. Så jag är marknadschef på den här på en avdelning då som håller på med jordbruk. Så det är 150 personer som jobbar med jordbruk och livsmedel på olika sätt. Kan man säga. Mm. Spännande, och du ska ju få dela med dig av mycket av det som ni gör idag. Gordon, vad gör Kompanjen då? Kompanjen är en företagsfrämjande aktör som finns på 25 ställen i hela landet. Vi existerar i varje län. Vi har ett statligt uppdrag att rådge och affärsutveckla kooperativa, sociala, idéburna verksamheter. Vi har ungefär 100 rådgivare, 1200 medlemmar, allt från kommuner till kooperativa verksamheter som tror på att demokratiskt och tillsammansföretag är rena drivhuset för ekologisk, ekonomisk och social tillväxt. Mm. Och Henrik, ni är ju ett levande exempel. Vad gör Västervik Biogas? Det kan man ju nästan ana när man hör namnet, men ändå. Ja, då, vi arbetar med biogas och vår verksamhet finns i nordöst om Falkenberg. Och vi uppgraderar biogas och matar in den på den stora stamledningen, transmissionsledningen. Och så har vi en publik gasmack också. Och i grunden så är vi en ekonomisk förening med ett 40-tal medlemmar som grundades 2009. Och jag är projektledare för detta då. Mm. Spännande, och du kommer få ge lite praktiska exempel också under dagens samtal, tänker jag. Men jag vill börja med att passa på att tipsa er som tittar att ställ frågor. Nu har vi dessa 3 personer här som bara ös på med frågor och så lyfter jag dem och så kan de svara på nästan allt, skulle jag tro. Det blir ett spännande samtal och jag vill börja med att fråga er, Henrik, vad tror du? Du och jag är ju lite från, det kan man nästan höra på våra dialekter, att vi är från Västsverige. Där drabbades vi av Gudrun 2008 och då lärde i alla fall jag mig som bor på gränsen med Halland och Småland att man kan vara utan ström ganska länge och man får se till att reda sig i det ändå. Men vad tror ni händer i samhällena om elen försvinner i en vecka, Henrik? Vad tänker du? Ja, jag tänker att även om vi har en ökad medvetenhet sen Gudrun till exempel, så blir det kris. Det gör det på olika sätt. Alltså för att hela kedjan ska ju fungera och det uppstår flaskhalsar då. Landsbygden har ju en krismedvetenhet och har ofta reservkraftverk och så vidare. Men det kommer att bli problem en hel vecka, ja. Absolut. Mm. Vad säger ni andra? Tror ni att det... Håller ni med honom? Jonas? Absolut. Jaha, varsågod Jonas. Nej, men jag håller absolut med Henrik. Det är ju så att vi som har levt på landet under tidigare, det är ju inte helt ovanligt att vi har fått strömavbrott under en kortare tid och det är klart att vi klarar. Men om hela landet skulle slockna under en längre tid, alltså vi har livsmedelsförsörjning, vi har frysvaror, det är klart att det finns reservverk, men det kommer att bli en ordentlig kris och inte minst kyla, värme, det finns ju jättemycket som påverkar de här sakerna. Mm. Och är det liksom så att elen är helt borta, alltså i betydelsen att till exempel vattenverk och avloppsanläggningar och så också stannar, liksom, då blir det ju ganska snabbt stora problem liksom, som det är nog svårt att föreställa sig liksom, i den situation vi ser dagligen liksom, vad som skulle hända, men det blir ju jättestora problem såklart. Mm.
Ja, vi har redan fått en tittarfråga och den är så här: vilka energikällor är mest sårbara och vilka är mest stabila i en kris? Det var ju en helt fundamental fråga. Alltså, om vi tänker på biogas, den verksamhet vi har, så producerar vi ju egen el och värme efter det behov vi har. Det gör vår rågasproducent till Wessiger Biogas. Och sen uppgraderar vi resten till fordonsgas. Så min syn på det hela är att om man kan producera el och värme själv så är man ju väldigt stabil. Och det är ju en av fördelarna med biogasproduktion. Jonas, du nickar. Ja, nej men det stämmer. Det är ju lätt att liksom tänka till exempel med solcellsanläggningar så är det ju lätt att tänka, ja men då har man ju sin elproduktion tryggad liksom. Men det är ju väldigt få solcellsanläggningar som fungerar om nätet försvinner. Det måste man bygga in särskilt liksom med batterier och annat och omkopplingar för att man ska kunna använda den. Och solen skiner ju inte dygnet runt och inte året runt heller så det kan tyckas som att man har säkrat upp saker, men i praktiken kanske inte funkar så som man har tänkt sig. Och jag tänkte också fråga dig att varför är det då så bra att ställa om till fossilfri energi så snabbt som möjligt, och är det bra att lantbruket producerar sin egen energi? Ja, men egentligen är det lite intressant det där att jag tror man längre fram i tiden här så kommer man se den här fossila eran som en liten parentes i historien, liksom, att det var 100 år av fossilberoende som man använde. För jag menar, innan vi började använda fossila bränslen och råvaror så var ju lantbruket självförsörjande i princip på energi. Man odlade havret, hästarna och allt vad det var då. Men jag tänker att liksom anledningen till att ställa om så snabbt som möjligt tänker jag är att man får ju så många, det blir liksom win-win situationer där, eller synergier liksom, att det är ju en stor beredskapsfråga liksom. Har man fossilfria bränslen som dessutom är producerade nationellt så att säga, då har man ju en helt annan beredskap på den sidan eller på det området. Klimatfrågan, det är liksom ingen överraskning för alla att fossila bränslen är den stora orsaken till det. Vi skulle kunna få ett förädlingsvärde i Sverige. Det skulle vara väldigt positivt istället för att importera bränslen från andra håll i världen. Landsbygdsutveckling, förmodligen ska ju de här bränslena produceras och det kommer de ju göra på landsbygden i liksom våra näringar så att säga, skog och jordbruk och sådär. Så att jag ser att det liksom bara finns i princip bara positiva effekter och så. Sen är det ju ett stort steg att ställa om. Jag menar, vi har ju 100 år av teknikutveckling som kretsar kring fossila råvaror. Det är klart att ställa om ett sådant system är ju jättejobbigt för alla inblandade. Liksom. Och det är det vi ser nu, att det blir liksom många bakslag och hack i kurvan på olika sätt. Men jag tror att det är svårt att se något annat än att vi kommer ställa om, så varför inte göra det så fort som möjligt i min tanke kring det. Och Companion jobbar ju med lokala energigemenskaper bland annat. Vill du säga någonting om det, Gordon? Vad krävs för att de ska bli verklighet? Nej men absolut, och jag passar på att svara lite på den frågan som kommer upp också i chatten här. Och det är ju just det som de här lokala energigemenskaperna, de som är mest resilienta eller mest säkra, det är ju de som har, precis som tidigare sagt här, en kombination av flera energislag där vi har både vatten och vind och el, eller vatten, vind och sol. Men också lagringen, liksom, att man lagrar elen, att man har batterimöjligheter och ödriften, att du kan liksom koppla loss det här ifrån det andra nätet så du får en energigemenskap. Och det är det som är logiken i energigemenskaper. Och det finns energigemenskaper i Sverige. Vi har ju sedan tidigare en hel del vindkraftverk som bedrivs som energigemenskap, och nu på senare tid en hel del solkraftverk när man går in i andelar i solen. Men EU har ju en ambition av att 50% utav hushållens energikonsumtion ska också produceras av medborgarna. Och där har vi en bra bit kvar. Och jämför vi med länder som Tyskland, Spanien och Grekland,
som har en lavinartad ökning av energigemenskaper, så ligger Sverige i efterkant. Och det som behövs, det är ju incitament, men vi kan titta i Europa i de länderna där de här energigemenskaperna växer snabbt. Det är politiska incitament, och det finns ju flera olika sätt att faktiskt främja de här sakerna. Men just nu så handlar det väldigt mycket om information och kunskap, för det finns egentligen inga hinder att starta energigemenskaper i Sverige. Sen finns det utmaningar, men jag tänker att vi kanske kommer tillbaka till de frågorna. Och här har vi fått en fråga till. Var i landet skulle ni säga att man sitter säkrast utifrån tillgången på el? Det var en klurig fråga. Vågar man svara på den? Ja, nej, det är en bra fråga. Det kan ju vara precis, det beror ju på vad det är som gör att tillgången skulle minska då. Jag menar, är det någonting som har gått sönder så vill man inte sitta nära där det har gått sönder, såklart. Och det kan ske var som helst. Och om man menar tillgången i form av effekt och annat, då kanske norra Sverige just nu då, med all den diskussion om effektbrist och överföringsproblem som finns då. Alltså det var ju en väldigt klurig fråga. Men jag tänker ju inte bara på tillgången då. Precis som för biogas så handlar det om infrastrukturen. Tillgången till el då, alltså infrastrukturmässigt. Och där har vi ju problem i Sverige precis som i andra länder också, till exempel Tyskland med överföringsmöjligheter och den lokala infrastrukturen som behöver byggas ut. Och i och med det behovet så behöver vi ju en satsning på alla energikällor. Precis som Gordon var inne på, vi måste ju satsa på allt för att komma ifrån den fossila användningen som är den verkligt stora utmaningen. Vi måste minska den, och det måste vi göra så snabbt som möjligt. Det är egentligen alla medvetna om. Men alla accepterar inte de initiala kostnader som det kan bli i samband med det arbetet. Nej. Det hänger lite ihop med nästa fråga vi har fått här. Hur mycket kan vi egentligen lita på central elproduktion vid en kris? Jag tänker från Ukraina är det väl ganska tydligt liksom att ha väldigt centraliserad elproduktion som ett kärnkraftverk till exempel är ju inte jättebra i en sån situation. Liksom. Det är väldigt lätt att slå ut. Medan om man har en mer decentraliserad produktion så är det väldigt mycket svårare att slå ut alla biogasanläggningar eller vindkraftverk eller solcellsparker eller vattenkraftverk eller vad det nu är som är alternativet då. Ja, men, och det är bara precis det är bara att titta på var har man fokuserat på förstörelse, så är det ju verkligen på de här kärnkraftverken och de centrala energiproduktionerna. Och sen i Sverige har vi väl hört att vi har 3 stora ledningar egentligen från norr till söder, och det är klart att klipps en av dem då slocknar Sverige. Så just att skapa den här decentraliserade infrastrukturen av elproduktion och lagring så att vi faktiskt kan få ödrift vid kriser är ju jätteviktigt för att säkerställa resiliens i kris eller krig. Och Jonas, du var inne lite innan på det här med fossilfria, men vilka tekniska lösningar finns redan idag då för fossilfri energi i jordbruket och självförsörjning på gårdsnivå? Ja, men en väldigt uppenbar är ju biogas såklart. Det är liksom klockrent ur många aspekter för just jordbruket, liksom, när man har sitt eget substrat och annat. Och det skulle ju kunna bli ännu mer klockrent om det blev fler biogastraktorer till exempel, och man kunde använda bränslet också som drivmedel i större utsträckning. Liksom. Men annars så är det ju liksom solel, vattenkraft finns ju till viss del, vindkraft såklart. Men det pratas ju, eller det finns ju stora möjligheter framåt med energiproduktion på gården, och då pratar man ju mycket om liksom vätgas eller ammoniak eller så, och anledningen till att man pratar om det är ju att man behöver komma runt det här med att man behöver kunna lagra energin över året. För solen skiner ju mest på sommaren liksom, och då har man mest produktion i en solcellsanläggning, och sen så behöver man lagra det till andra delar av året när energin behövs då.
Och då kan det här vara just vätgas, ammoniak, den typen av vad ska man säga, energilager kan vara en möjlighet då. Så det var en del i möjligheten här. Men annars, el är ju något som jag har hållit på väldigt mycket med och egentligen borde ha sagt först då, kanske den aspekten. Men det är ju alltså att man använder el direkt i maskiner och på andra sätt då. Och anledningen till att det är intressant är ju att då uppnår man högst energieffektivitet, så att så liten del som möjligt av energin går till spillo längs vägen då. Särskilt om man använder batterier direkt i maskinen då. Men då kan det vara andra nackdelar i det också. Så det finns fördelar och nackdelar med allt. Klart. Jonas, du nämnde biogas först då. Alltså de tekniska lösningarna finns för att producera biogas allt effektivare. Men sen måste ju hela kedjan fungera då. För om man tänker till exempel på fordon som går på biogas, så har vi brist på det. Biogastraktorer, det rullar ett visst antal i Sverige och vi har några stycken i vårt område. Det behövs arbetsmaskiner som kan gå på biogas och så vidare. Så det är hela kedjan som liksom måste fungera. Men just själva produktionen och tillgången och de tekniska lösningarna finns på biogas och för biogas. Och det hörs från alla håll att producera så mycket biogas ni bara kan. För vi kan ju använda den till allt möjligt och konvertera den också, som du nämnde, till ammoniak och vätgas också. Men det kostar ju energi att konvertera. Men bara producera så mycket som det går. Det finns liksom ingen som säger emot det, har jag aldrig hört. Och de tekniska lösningarna finns. Och här kommer en fråga till som ni kanske har svar på. Hur ser det ut med ekonomiskt stöd till lantbrukaren idag för att ställa om till att kunna driva sina egna biogasanläggningar? Henrik, du kanske har koll på det i alla fall. Ja, jag kan börja svara där. Jo, det finns ju en fantastisk möjlighet i form av Klimatklivet att söka investeringsstöd. Och får man det beviljat så kanske upp till 65% av investeringskostnaden. Så det är ju helt enkelt fantastiskt. Och det som är ett problem ibland, vilket det alltid är när det är politik, det är långsiktiga regler. Nu till exempel så ändrades reglerna för gårdsbaserade biogasanläggningar bara för ett litet tag sedan. Och vi är inne i en ansökansperiod just nu för Klimatkliv. Att man inte kan söka klimatklivstöd om man producerar kraft och värme på den egna gården. För det tycker man innebär för liten miljönytta. Men det är en fantastisk möjlighet med Klimatklivet för många som producerar fordonsgas och kanske avsättning till industri också. Så att, och var söker man Klimatklivet någonstans? Det är Naturvårdsverket som är huvudman för Klimatklivet. Jonas, har du några mer tips på ekonomiskt stöd man kan söka för att driva sina egna biogasanläggningar? Annars har ju Gordon, tänker jag. Ja, precis. Biogas, med liksom vanliga investeringsstöd och så kanske. Jag vet inte egentligen faktiskt. Men det går med. Om man vill starta en biogasanläggning tillsammans, Gordon, och vänder sig till Companion då? Ja, men det kan man göra. Och då får man ju det stödet, alltså rådgivningen och framförallt runt omkring hur man bildar en ekonomisk förening. Jag vet inte om Henrik hade kontakt med Companion i Halland när ni startade upp, och då får man ju den rådgivning man behöver och också hjälp med ekonomisk, alltså vi ger inte ekonomiska stöd, men vi kan hjälpa till att hitta de här vägarna för att starta upp de här ekonomiska föreningarna. Vilket är den vanligaste associationsformen då för att driva energigemenskaper. Jag kom på en sak är ju, tidigare kunde man ju söka i Klimatklivet för elmaskiner och biogastraktorer och sådär. Men just fordon, som jag förstår det, har ju flyttats över till Energimyndigheten och något som heter klimatpremie istället. Så att det är ett annat ställe man kan söka medel då för omställning också. Och då blev det en radioövergång till nästa tittarfråga. Kan nuvarande maskinflotta inom svensk lantbruk ställa om lätt till biogas, eller krävs det ekonomiska investeringar? Jonas, är det du pysslar med lite?
Ja, precis. Så, nej, tyvärr är det väl inte så, utan det krävs lite andra motorer och system liksom, för det då. Hade alla traktorer gått på bensin så hade det ju gått att ställa om eller bygga om motorerna på samma sätt som man konverterar bensinbilar till biogasbilar liksom. Men en traktor är ju dieseldriven och de flesta arbetsmaskiner är det. Och då behövs det liksom en helt annan motor. Så det är inte så lätt att ställa om till biogas med nuvarande maskinflotta. Det måste man ju göra via något, att man konverterar biogasen till något dieselliknande bränsle i sådana fall. Men det är ju också ganska omfattande arbete med då. Man ska göra det. I grunden så olika märken, till exempel på traktorer, satsar ju lite olika. Ett traktormärke satsar verkligen på biogastraktorer. Andra 2 stora traktormärken satsar på vätgas till exempel. Så det sker lite olika saker och ting. Men någonting som börjar dyka upp nu, som är jätteintressant, det är att konverteringsmöjligheter av till exempel en diesel inomgårdsdriven maskin, en foderblandare till exempel, kan drivas med, alltså konverteras till att drivas till exempel på biogas. Så konverteringsmöjligheterna ökar. Om intresset ökar så kommer de också. Men det kostar ju pengar att konvertera. Men det är på gång. Spännande. Gordon, jag tänkte på det här med energikooperativ. Hur kan energikooperativ bidra till att bygga beredskap? Tänker ni? Nej, men det är ju precis som Jonas sa där, vi har ju i våra närhet erfarenheter av 3 års krig. Och där i Ukraina så finns det just nu 2600 energigemenskaper. Och det här är ju det viktiga för människor som lever och är där, att man ska kunna ladda telefonen, duscha varmt, laga mat, ringa nära och kära. Och då har man ju verkligen byggt upp de här sakerna. Vi har själva på kampanjen tagit fram ett digitalt verktyg som heter Framtidskraft. Där man kan gå in, jag tror det är framtidskraft.se, det ska jag inte ha sagt, utan men ni får googla eller söka på någon sökmotor omkring Framtidskraft. Men så heter den. Och där kan man själv gå in på sin by eller sin flerfamiljsbostad och titta. Idag finns det ju ganska, jag ska inte säga billiga, men kostnadseffektiva vindkraftverk. Och det är ganska kostnadseffektivt att jobba med solceller också, men även vind och biogas. Så alla de här energislagen kan man där gå in och titta. Vad skulle det innebära? Vad har vi för konsumtion? Vad skulle vi få för produktion och så vidare? Och då kan man här få fram ett prospekt på hur kan vi bygga en energigemenskap. Sen har vi, som jag sa inledningsvis, det finns vissa utmaningar med att klippa i vårat nät. Man kan ju liksom ha ödrift mellan de här elcentralerna som finns ute på landsbygden eller i städer. Och då krävs det ju att man kommer åt dem. Men i det här fallet och det är klart att det här bygger beredskap. Det är ju jätteviktigt för butiken på landet att den ska kunna driva sina kylvaror eller frysvaror, men det är minst lika viktigt att vi har de här platserna där det faktiskt går om Sverige skulle slockna, att det faktiskt går att ladda telefon och duscha varmt och ringa nära och kära, precis som vi har tagit erfarenheter av Ukraina. Och det är lite vad nästa tittare också frågar om. Kan energiproduktion på landsbygden bli ett nationellt beredskapsverktyg? Du är lite inne på det, Gordon. Ja, nej men absolut. Och det var ju precis det Jonas sa innan också. Att det här är ju att bygga en decentraliserad energiinfrastruktur är ju men det är ett beredskapsverktyg. Jag tycker liksom, och det är ju som sagt, erfarenheter från Ukraina är ju verkligen att det här är centralt. Det går att slå emot central elproduktion väldigt enkelt, och man gör det i Ukraina. Och då är det ju viktigt att se vad finns det då för alternativ, och här är ju landsbygden en resurs. För det är här vi har vattenkraften, och det finns dammar som inte används idag som faktiskt går att utvinna energi ifrån. Och som jag sa, el och vind och biogas är också andra energislag som inte är allt för dyrt. Att faktiskt bygga upp. Det går att få ihop det ekonomiskt i en ekonomisk förening, i en gemenskap, i en energigemenskap, så kan man få ihop det här med konsumtion och produktion
Och lagring då som är en viktig del, att man faktiskt lagrar elen. Och här fick vi också en länk till framtidskraft.companion.se. Tack för det, Caroline. Henrik, jag tänker på ni... Ja, förlåt Jonas, kör på. Jag tänker bara det som Gordon sa, liksom förstärka det lite grann att liksom i det nuvarande systemet så har ju liksom industrialismen, det går ju ut på att göra det liksom så stort som möjligt, centraliserat som möjligt, så effektivt som möjligt på ett sätt. Men nu ser vi att vi behöver liksom ett stöd för att inte gå tillbaka, men liksom hålla saker på en lagom nivå för att det är effektivt ur ett bredare perspektiv, liksom ur ett slags hållbarhetsperspektiv där man också inkluderar beredskap som en del i hållbarheten. Liksom att om vi har ett mer distribuerat system med mindre enheter som inte kanske är lika effektiva när allt funkar som det ska, men som funkar när det inte är som det ska, då har vi liksom en helt annan hållbarhet. Jag håller med. Henrik, ni har ju gjort det här i praktiken. Hur fick ni lantbruk att gå ihop och faktiskt starta ett gemensamt biogasprojekt? Jag vill bara fylla på den här tidigare resonemanget här. Alltså, hittills har vi haft väldigt mycket fokus på att producera förnybar energi. Nu måste vi dessutom ha fokuset att öka energisäkerheten. Så det är 2 fokus vi har. Och så svaret på den frågan som ställdes i chatten är absolut att landsbygdens energiproduktion har en avgörande betydelse. VCG Biogas bildades, som jag sa inledningsvis, 2009. Och det var att då identifierade man problem eller utmaningar. Och på den tiden så var det väldigt starka prognoser om stigande energipriser. Både på el och olja. Och så blev det precis tvärtom. Det blev lägre energipris under en lång period. Men det som gjordes då 2009, det var att man bildade en ekonomisk förening, alltså så man hade strukturen. Men det är just att man beräknade vinsterna också, att med en möjlig samverkan som svar på frågorna med de utmaningarna med förväntade högre energipriser. Men när inte det händer, det som man har förväntat sig, då är det viktigt att man har strukturen och som vi har haft då, för att det var först 2017 som det fattades beslut om att satsa på biogasverksamhet. Och då var det just det klimatklivet som vi såg som en möjlighet då och ansökte och fick medel till för en uppgraderingsanläggning. Så det gäller att hålla i också. Men just att man identifierar ett problem som man gemensamt kan lösa. Det är det. Och att det finns drivkraft och engagemang. Och att det finns också samverkan med andra aktörer i samhället. För det räcker inte att man är själv. Och i vårt fall till exempel så har vi haft otroligt mycket samarbete med högskolan i Halmstad. I olika, bara för att få fram underlag till exempel inledningsvis till miljökonsekvensbeskrivningar och sådär. Alltså de medel som man saknar i början. Och sen är det fortsatt i andra projekt, till exempel ett som vi har som heter industriell symbios, där man försöker hitta olika industrier som har nytta av varandra. I vårt fall med substrat och avsättning av biogas. Så just det här att man ursprungligen identifierar någonting, samverkan, och sen att man tar hjälp och får hjälp från också. Och har tålamod. Väldigt mycket tålamod, ja. Ja. Här kommer en fråga från en tittare. Har ni några bra tips på hur man som privatperson kan bli bättre förberedd inför ett längre strömavbrott? Vad är viktigast att göra? Där kan jag börja, kanske kan jag svara på den själv lite först. Jag tänker så här att när vi var med om Gudrun 2008, då inför det så var vi jätteduktiga på att förbereda oss. Så fort det blåste lite så bara fyll på vatten, ta in ved, ta fram ljus, alltså de här sakerna, fram dieselaggregatet så vi kan pumpa runt med cirkulationen. Men sen så grävde man ner ledningarna och då slappnar man av
Nu har vi ju aldrig strömavbrott längre på landet. Så vad kan man själv göra där? Jonas? Ja, det beror på vilken situation man sitter i, så att säga, eller vad man har för förutsättningar där man bor. Liksom om, jag menar, du kanske har vedeldning och tänker att du klarar dig med det, men då kanske du behöver en cirkulationspump som går med någon annan strömkälla då, liksom nätet har försvunnit och så vidare. Så man måste nog backa tillbaka till vad man går igenom själv, vad man har för förutsättningar och liksom titta på dem då. Nej, jag håller med. Och det är ju som jag sa, min uppväxt präglades av strömavbrott och vi hade ju vedeldad möjlighet och så vidare. Men det fanns ju alltid någonstans man kunde åka för att hämta vatten. För där fanns det ström. Så att när hela samhället slås ut eller omkringliggande samhället slås ut, finns ju också erfarenheter att ta från Ukraina, men där har man ju visat på sådana här matvärn och att tilliten till sin granne, och man vet vart man ska ta vägen när krisen kommer. Alltså den här att förbereda sig med sina, alltså med de som bor och lever i sin närhet, tror jag är en avgörande, och där tror jag vi är för dåliga i Sverige. Vi har liksom lite konservburkar och lite vatten i källaren och vi har nationella strategier på hur vi ska bete oss. Men just det här med att faktiskt i ett flerfamiljhus veta hur grannarna är, vem är det som har vad när krisen kommer, eller på landsbygden framför allt då, att man också vet att hur delar vi, och där har vi också i kampanjen lite exempel på sådana matvärn som vi har testat på, och det tror jag är jätteviktigt att man som privatperson börjar fundera på sin omkringliggande infrastruktur med andra människor, och det är vi ganska dåliga på i Sverige. Vad är ett matvärn då? Ett matvärn är just det jag sa där, att man förstår, man går ihop på, och det här är på landsbygd, då går man ju ihop och då har man ju producerat olika saker som jordbrukare till exempel, och då går man ihop och säger, men du har köttet och vi har mjölken och ni har, och sen hittar man sätt att skapa just energin också. Det behöver ju inte vara en energigemenskap, utan det kan ju vara en dieselgenerator eller något annat. Alltså man vet vart tar vi vägen när det sker och när det händer. Och i Ukraina har man ju sagt det här med, man vet att Agda i den här lägenheten måste vi rädda först, henne tar vi ner, eller vart ska vi vända oss, hur, så att man är mer förberedd i sitt omkringliggande samhälle. Där tror jag vi är för dåliga på i Sverige, och det är ju tillit och förtroende och att man bygger ett socialt kapital egentligen, där man bor och lever och verkar. Det tror jag är jätteviktigt att vi börjar fundera på som privatperson för att vara mer förberedda för en kris. Och här har kommit, det är ingen fråga men det är en kommentar, och det visar på hur viktigt det är med lärandet från Högskolan i Halmstad, som är väldigt glad att man har fått tillgång och lärt sig så mycket, fått tillgång till företagarnas strategier och förutsättningar och testmiljöer och så, som är viktigt för forskningen. Så det är win-win på alla håll verkligen, och man höjer ju kunskapsnivån. Man lär ju alltid av andra, så jättebra exempel. Tack för det, Anna. Jonas, jag tänker, vad behövs för att omställningen ska slå igenom snabbare då? Till fossilfritt? Ja, men precis. Nej, men det är ju, vi har ju varit inne på det lite grann här, men i grunden så är det ju som jag sa förut, att det är en väldigt stor omställning, så man ska väl ha respekt för det liksom. Men det i sig är ingen anledning till att inte göra det liksom, eller sätta igång och så. Men det krävs ju till exempel att liksom samhället och liksom policy, politik och så vidare liksom, gör det lättare att göra rätt eller lönsamt att göra rätt. Idag ser vi till exempel att lantbruket har prislättnader på fossila drivmedel, men inte motsvarigheten på fossilfria då. Och det är ju någonting som pekar åt helt fel håll då är ju liksom utvecklingen nästan omöjlig till något alternativ då. Så att där måste man ju det måste man ju vända på då, så att annars, ja, så att utvecklingen kommer igång. Sen så krävs det ju liksom jättestora investeringar i produktionsanläggningar, och man behöver jobba med liksom prismekanismer på varor och så då, så att liksom det är ju inte en enskild lantbrukare som kan ta prisökningar eller investeringar själv då, utan det behöver ju hela kedjan göra på ett samordnat sätt då, för att det ska vara möjligt liksom. Men
Ja, vi har ett stort projekt, eller en centrumbildning kallas det då, som heter AgroDrive, som Formas finansierar och RISE leder då, men det är jättemånga andra parter med. Men det projektet går ut på att försöka stödja den här omställningen till fossilfri, både jordbruk och livsmedelskedja, så att det ingår liksom transporter i livsmedelskedjan också. Och utöver drivmedel så är det växtnäringen som är den andra stora fossila råvaran som används i jordbruket. Så det kan jag tipsa om det är någon. Jag skulle tro att de som lyssnar på det här är intresserade av något sånt, och då skulle man kan jag rekommendera att gå in på eller googla på AgroDrive, och då finns det ett event i Vadstena 7 oktober och ett annat i Eskilstuna 13 november som kan vara intressant för lantbrukare eller andra som är intresserade av hur man kan jobba med omställning till fossilfritt och få det att hända, så att säga. Jättebra, bra tips. Och Gordon, vad tänker du om, vad är det som hindrar människor från att gå tillsammans och jobba lokalt nu då? Är det regelverk, eller är det ekonomi, eller är det samarbetsvilja, eller vad är det som gör att inte man går samman mer? Som ni jobbar med? Jag tror det är en kombination av allt det som du sa där. Det främsta är väl, som jag sa, erfarenheter från Tyskland och Spanien och de här länderna som verkligen har en lavinartad ökning av lokala energigemenskaper där man har gått samman och gjort det här. Det är ju att där har det funnits en politisk vilja att faktiskt göra det här. Jag upplever väl inte att vi på samma sätt har den i Sverige. Vi har en utredning nu från Energimyndigheten omkring energigemenskaper och hur det ska växa och så. Men det finns liksom inga politiska incitament att göra de här. Så det är väl egentligen den främsta delen, den politiska viljan. Men sen är det också synen på de här energigemenskaper. Vi har alltså exempel på energigemenskaper som är bildade och där den kommunala, där man inte får koppla upp sig på elnätet, och då ger det inte så mycket att ha en energigemenskap om man inte får köpa och sälja på marknaden. Liksom. Du behöver finnas med i nätet. Sen har det lösts, men det är liksom, är det ett privat bolag eller är det medborgare som går samman och försöker lösa en energiutmaning? Men när det här är bildat så är det ju, en ekonomisk förening är ett privat bolag också. Så man är ju liksom på en marknad. Och den här logiken blir väldigt svår. Men skattefrågan är ju en sån som vi har dragit i långbänk, där man om man är privatperson får skattesubventioner för att sätta upp en solcell på huset till exempel, medan bildar en ekonomisk förening så har du den här skatteproblematiken. Nu finns det vissa regler även i Sverige där man kan se även investeringarna och så som ett avdrag. Men det är absolut så. Sen tror jag ju, precis som Henrik sa, det absolut svåraste är det här att det krävs drivkraft, engagemang, tålamod. Alltså det är ju att starta upp och driva en verksamhet tillsammans. Och inom energiområdet är det ganska tungt och tufft att göra det, samtidigt som man har någon annat yrke. Så jag skulle säga att det är många olika orsaker till att vi inte får den här. Men den främsta är framför allt, alltså, skulle det bli en stark politisk vilja att verkligen följa EUs rekommendationer att 50% av hushållens energiförbrukning ska också produceras av medborgarna. Ja, är det dit vi vill, då är det inga svårigheter. Vi har energislagen i Sverige. Vi har möjligheten att göra det. Och vi har liksom lagstiftningen i ekonomisk förening att göra det ganska smidigt. Men det finns vissa utmaningar för att faktiskt få det här att släppa. Och det är ju också konkurrensen mellan andra energiproduktioner. Just de här som vi inledde med, de här centrala. Att bygga ett nytt kärnkraftverk, ja, då kan vi inte ha alldeles för många energigemenskaper som konkurrerar med det. Och Henrik, jag tänkte du kanske vill fylla på där. Ja, jag fyller på. Så jag tror jag vet vad du tänker på också. Liksom det. Men just den politiska viljan som vi är inne på mycket, det är ju vårt allas ansvar att påverka den så att vi får samhällsutvecklingen i den riktning vi vill. Och jag kan också rekommendera, eftersom det behövs kompetens inom politiken, att själva så kan vi bli politiker en viss tid i vårt liv. För att påverka här. Det gjorde jag under 12 år till exempel, och det var just
energifrågorna som gjorde att jag blev politiker. För då ville jag påverka på kommunal nivå var det då. Men vad som hindrar liksom människor och företag och samverkan och så vidare, det är ju ofta tidsbristen. Alla så har vi fullt upp med livet och vårt eget företagande och utveckla det. Och det vi gör också, det är att vi fokuserar så mycket på problem hela tiden. Vi fokuserar inte på möjligheter. Och för att kunna fokusera på möjligheterna, till exempel biogas, det som har hänt i Halland på den sidan, det startade väldigt starkt med utbildning och många lantbrukare på biogassidan. Och ett antal av dem startade egna biogasanläggningar. Till exempel vår rågasproducent Lars Paulsson i Långås då, startade sina biogasanläggningar tack vare utbildningarna. Så det är alltså en kompetensbrist, det är en kunskap som måste fram. Och utbildning är liksom en nyckel till saker och ting där. Så att annars kan man inte fokusera på möjligheterna, för att då ser man inte uppväxlingsmöjligheterna. Men har man väl kommit över en tröskel och satsat till exempel, jag hörde talas om bara för någon dag sedan en ekonomisk förening angående en dricksvattentäkt. 32 hushåll som hade gått ihop. Och vattenfrågan är ju också fantastiskt viktig. Det är att har man väl kommit över en tröskel, som Vessige Biogas verkligen har gjort, det är ju att vi tänker ju nästa steg hela tiden då. Så nu planerar vi för en ytterligare samrötningsanläggning. Och kanske ett annat steg, det är att göra ytterligare, och det finns tekniska lösningar för det, att ta hand om koldioxiden som vi renar bort när vi uppgraderar gasen. Det är ju egentligen fel att släppa ut koldioxid, även om den är grön så har ju den samma skadliga verkan i atmosfären. Men den kan man ju använda till att kemiskt låta reagera med vätgas till exempel och producera mer metan, alltså biogas. Så har man väl kommit in i det här, och så tänker man i nästa steg. Och i nästa steg då, där behöver man ofta hjälp. Och det kan vara samverkan till exempel med Högskolan i Halmstad i vårt fall och IBL Miljöinstitut och så vidare. Och RISE inte minst har vi samarbetat med. Utan man måste hitta varandra där. Och då kan man komma vidare. Så att liksom här finns det ju hela tiden möjligheter. Och sen i själva genomförandet då, det handlar om lönsamhet. Varje led måste vara lönsamt. Och är det då en stor miljönytta med något gemensam samverkan, då är det precis som Gordon var inne på och Jonas också. Alltså samhället måste ju agera här, för enskilda företagare kan inte satsa allt. Och jag tänker just i gassammanhang, vi är ju ett otroligt elektrifierat land. I jämförelse med andra länder så saknar vi gasinfrastruktur. Så ska vi främja gasanvändning så måste samhället hjälpa till med infrastrukturen också. I alla fall ett inledningsskede. Sen kan man dra sig tillbaka. Jag tänker på gasledningar och så vidare. Där krävs en stark politisk vilja och hitta det. Den möjligheten. Alltså att det liksom alltså genomförandet i alla led är fantastiskt viktigt. Men just det med kunskap i början, den måste man få hjälp med. Och sen fortgår det då i våra nätverk på alla möjliga sätt. Så. Finns det sådana här utbildningar runt om i landet eller? Jonas, vad det du var inne på nu kanske? Nej, jag tänkte bara kommentera det här med, alltså det är ganska intressant egentligen som biogas. Det är ett väldigt bra exempel på någonting som egentligen är liksom klockrent ur alla perspektiv, men ändå har svårt att komma igen. Alltså nu händer det ju väldigt mycket här, men ändå så borde det ju kunna hända väldigt mycket mer. Jag tänker att mycket av det här sitter väl ihop med att det liksom är en decentraliserad natur på något vis. Det är få liksom enskilda aktörer som har jättestor vinning av det och kan jobba väldigt hårt för att det ska slå igenom i samhället liksom med lobbying och så vidare. Medan man på liksom, motpunkten här är ju
krafter med väldigt stora ekonomiska muskler, liksom om man tänker fossila sidan då, liksom, och det vanliga systemet som vi sitter i nu. Det är ju väldigt starka ekonomiska krafter som vill ha kvar det som vi har för att de och vi och samhället på något vis tjänar mycket pengar på det. Men, så det här är någonting som man måste ha med sig i bakhuvudet, att då behöver ju samhället gå in istället och liksom stötta den här omställningen, för att för samhället och totalen så är det här en positiv förändring liksom, som man vill få till. Liksom. Vi har en sista fråga, sen behöver vi avsluta. Vi skulle kunna prata hur länge som helst, men en sista fråga här har vi: finns det något som har en positiv utveckling och något som går framåt? Ja, men, alltså energigemenskaperna har ju en positiv utveckling även i Sverige, och det går ju framåt, och som jag säger, en solcell idag producerar ju bra mycket mer el än vad den gjorde för 15 år sedan, och likadant är det med vindkraften, och jag kan tänka mig att även biogasen som ni kan bättre också liksom utvecklas, tekniken utvecklas att utvinna energi ur de här energislagen, och det är ju jättepositivt, och vi startar ju flera energigemenskaper. Och jag tycker att sen finns väl jag kanske i en partisk miljö, men jag tycker att landsbygden ses mer och mer som en resurs för en resilient energiproduktion med mångfald av energislag, och kanske då också en möjlighet till ödrift vid kriser. Och det här var ju en diskussion vi absolut inte hade för 15 år sedan. Så att det finns väldigt mycket positivt. Nu jag inser också att vårt samtal här har handlat väldigt mycket om utmaningarna, för det finns fortfarande utmaningar. Det finns vi som jobbar i det, vi inser att det borde liksom bara vara en ketchup-effekt. Här borde vi bara starta allt det här, men det finns utmaningar och de är viktiga att vi lyfter. Men självklart har vi en positiv utveckling i det vi pratar om, tycker jag. Bra, tack för det Gordon. Och det egentligen knyter väl ihop det varför vi håller på med den här serien Redo att räknas. För det är ju väldigt mycket, landsbygderna är redo att räknas i beredskapsfrågorna. Och det är lite det som är poängen med den här serien, att visa att det görs jättemycket bra saker. Vi skulle kunna ha mer kunskap och göra lite till på landsbygderna såklart. Men det görs otroligt mycket bra runt om i landet. Jag säger tack till er, tack för ett spännande samtal, och vi skulle kunna prata hur länge som helst, men tiden rinner iväg. Så tusen tack Gordon, Jonas och Henrik för dagens samtal. Och vi är tillbaka igen om ett par veckor, den 15 oktober. Då är nästa Redo att räknas tillbaka, och då ska det handla om det blåa, om våra vatten som ska fri. Så välkomna tillbaka då, och tusen tack för att ni har lyssnat idag.